Norana heter jag och jag jobbar för NetNord som Head of Outreach and Communications. Och eh, jag tänkte försöka ge lite av en... Ah, men nu förstör du ju överraskningarna. Eh, jo, jag tänkte göra lite av, en, lite av en... Jag fick frågan om jag kunde berätta lite vad som händer på den globala, scenen, om, um, den globala internet governance-scenen. Svaret ingenting och väldigt, väldigt mycket. Så jag tänkte fokusera på två delar av det här. Men jag tänkte även ge en väldigt, väldigt kort bakgrund till det här med internet governance. För att det är någonting som nu används, som man slänger sig med väldigt, väldigt brett. Och, och Det är kanske lite otydligt varför vi pratar om de här frågorna överhuvudtaget och, och vad bakgrunden till vissa av de här processerna är. Så jag tänkte göra en väldigt, väldigt kort um, um, historiebeskrivning. Um, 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 nu är vi så. Eh, som sagt, jag är Head Communications at eh, Jag är också eh, tidigare medlem av den här rådgivande gruppen för The Internet Governance Forum som startades av FN. Eh, och jag ska prata lite mer om det. Jag är också vice ordförande i CRISP, vilket är det, eh, den gruppen som tog fram ett förslag för eh, hur Ajana-funktionerna kommer att hanteras när eh, USA släpper kontrollen över det här. Och jag sitter även med... Eh, väldigt nyligen blev jag invald som eh, representant i ASOAC alltså organet för, eh, inom ICAN-strukturen för nummer. Eh, Okej, okay, så att jag vet inte hur mycket av en, en socialpsykologisk bakgrund ni i rummet har. Ni kanske alla är... har eh, studerat Maslows eh, hierarchy of Needs. Eh, och det här är väl egentligen anledningen till att vi, vi sitter här idag att äh, internet har blivit en, en väldigt, väldigt, äh, grundläggande, ett väldigt grundläggande behov som vi har. <står> men hur kom det sig? Jo, men... Äh, väldigt, väldigt tidigt på 60-talet äh, så skapades då ARPANET. Och det var ett äh, forskningsprojekt som, som började i USA. Och de här tre unga männen, skulle jag vilja säga, äh, jämfört med nu, så var de unga då. John Postel, Steve Crocker och Cerf, uh, som ses lite av skaparna till, till internet. John Postel har tyvärr gått bort, men Steve Crocker sitter med som, som uh, ordförande för, uh, i uh, styrelse för den här stora, det stora organet ICAN som, som är på något sätt en paraplyorganisation för alla de här grundläggande funktionerna på internet. Och Wind surf satt även med där och var ordförande där tidigare. Uh, så att de här lever kvar. Men de, det var något väldigt viktigt som hände då. Um, och det, som sagt, det, det var ett försök då att, att koppla ihop UCLA och Stanford University. Um, och att få de här två, två få upp en länk mellan de här två nätverken. Och det var i princip början på internet. Och det gjorde så att De ringde upp varandra och så försökte de då skicka då, så skickade De sa så de, kan ni se L? Ja, vi kan se L. Ja, kan ni se ett O? Ja, vi ser O. Och sen så skrev de G och så kraschade systemet. Men det var början till, till den här revolutionen som blev internet. Och sen hände då många... Sen dess har ju då internet naturligtvis utvecklats. Så det har hänt väldigt många viktiga steg sen dess. Man skapade då Arpanet, Vintsurf och Bob Kahn uppfann det här protokollet, TCP-IP som fortfarande är kommunikationsprotokollet som vi använder um, idag. Um, sen skapades DNS. då istället för att använda IP-adresser för alla datorer att kommunicera med varandra så hade man då ett namnsystem. Um, och sen så skapades uh, World Wide Web, och internet har vuxit ganska mycket sedan dess. Men det finns några... Förutom då att det är en kul historia att, att, att det började då som ett projekt och att det har vuxit till något väldigt stort nu så, fin, så, så tyckte jag att det fanns en poäng att, att dra den här historien. För att det fanns vissa fundamentala principer som på något sätt lades på den tiden. Ett var det här att, att varje nätverk skulle vara autonomt. Och kommunikationen mellan dem skulle vara best effort. Man skickar ett paket. Tappas det paketet på vägen, så skickar man det igen. Um, det här att de här rotrarna då, som då kallades gateway um, på den tiden som skickade informationen mellan de här nätverken uh, de skulle inte ha någon intelligens, de skulle bara skicka vidare saker. Och det skapade, den här väldigt, uh, det skapade fundamentet för vad internet är idag. En väldigt, väldigt dum kärna men där utveckling och innovation sker ute, längst ute på, på, um, på kanterna, så att säga. Och Det är det också som har gjort att Internet har kunnat vux, växa så fort att man har kunnat ha den här innovationen. För att innovationen har kunnat ske ute på, på, på kanterna på Internet utan att den här, uh, det har funnits någon global kontroll i mitten. Och det här med att det inte funnits någon global kontroll har också varit ganska fundamentalt för Internet. Det där är John Postel som han anses vara Fader och Han skapade många av de här strukturerna som vi har idag, Han har skapat det som vi nu idag kallar ICAN. Och han var också en av de här grundarna till IETF, Internet Engineering Task Force där alla de här standards, standarderna för, för internet utvecklas. Och det är kanske lite spännande att se punkt SE, se, SE och FI och NO där. Det var en av de här första, uh, f, första nätverken som, som utvecklades då i internets linda. Och det är också därför som vi har en, en rotsöver, netnod. Det är en av operatörerna av irotservice.net, En av de här 13 dns rotsöveroperatörerna. operatörerna Det var just för att John ställ såg att ja, men här händer det lite internet och här händer det lite internet. Men vi sätter en rotsöver där och så försöker vi distribuera det här systemet. De här principerna som IETF, den här Internet Engineering Task Force som sätter standarderna för, som skapar de här protokollen för, för internet. De, de hade vissa principer som skapades då väldigt, väldigt tidigt i, i internets historia och som fortfarande lever kvar. Att det ska vara öppna processer. Vem som helst kan delta. Att det ska handla om teknisk kompetens. Alltså den bästa praktiska, tekniska idén ska vinna. Det ska inte vara om, om status eller eh, det ska inte handla om, om hur många röster man har rätt till utan det ska handla om att man ska resonera sig fram till vad som är, vad som är tekniskt bäst. Eh, rough consensus and running code, kanske ni har hört om. Och det, det är något som fortfarande eh, används som, som, som en princip inom internet, då, och särskilt i ITFN. Och jag skulle säga att de här principerna lever kvar. De, är fortfarande, de har fortfarande varit fundamentala inom den tekniska communityn. Det här har ju vuxit naturligtvis. Man har IETF, man har ICAN, man har de här Regional Internet Registry som delar ut IP-adresser i de olika regionerna. Man har ISOC, The Internet Society, och också de olika operatörsforumen. Och de här grundläggande principerna har varit det som har gjort att internet har vuxit till vad det är idag och det är också som på något sätt styr den här tekniska communityn. Men som sagt, internet har vuxit från att vara varit det här äh, ähm, forskningsprojektet till något som är mycket, mycket större. Och idag är det naturligtvis del av, av olika länders infrastruktur och det är någonting som, som påverkar många, många av oss äh, i det dagliga livet. Så nu kan man ju säga att, att när det tidigare kanske bara var technical community och kanske private sector så finns det nu flera olika intressenter som, som känner att de, de vill veta vad som händer med internet men som också har, har åsikter om vem som ska bestämma över internet, vem som ska, som ska kontrollera vad, vilka roller vi ska ha, hur vi ska prata med varandra och så vidare. Så om ni känner, känner igen NOSI-modellen så brukar man prata om olika uh, nivåer då, som där, um, på, på internet. Och, och uh, det här är lite av en, en satir. Då, när uh, de här nätverksingenjörerna då, um, försöker beskriva då att okay, men här, de här sakerna vet vad som... Men här ovanpå application level så finns det en financial level och en political level, och det är där vi är nu. Då. Okej, så att... Det här ger lite av bakgrunden till de här två bitarna jag tänkte prata om. Dels något som kallas Wisses Wizziz plus 10, vad det är. Och något annat som kallas The Iana Stewardship Transition. Så 2003 så började då FN en process som hette The World Summit on the Information Society där de kickade igång en väldigt stor apparat där alla land, länders äm, regeringar skulle komma samman och prata om det här med internet och, och vem som ska bestämma vad och hur det ska fungera och så vidare. Och vi som hade jobbat i, i den tekniska communityn ett tag blev lite tagna på sängen äh, och tyckte det här är är jätte, jättekul att, att ni vill vara med. Äh, men vi har lite principer som redan funkar, vi har lite processer som funkar Uh, vi förklarar gärna dem, men låt oss inte nu bygga om hela skeppet uh, halvvägs igenom. Vi har ändå ett internet som har vuxit uh, till vad det är idag på grund av vissa uh, principer som vi har haft. Um, så det här kickade igång en väldigt stor process. Då, 2003 och 2005 var det två stora möten. och det fanns Um, och det är det här som sedan då resulterade i vad vi nu har idag som, som, som kallas The Internet Governance Forum. Som är ett, ett stort möte varje år. Där är regeringar, civil society, förlåt, civilsamhället, den privata sfären och den tekniska communityn kommer samman och, och diskuterar alla möjliga saker. Om. Um, det, var, så det var en av de sakerna som kom ut av OISIS. En annan sak som kan vara bra att veta är att del av, av, av den här, uh, del av det som kom ut ur, ur Wizzis var Geneva Plan of Action och The Tunis Agenda for the Information Society. The Tunis Agenda satte på något sätt agendan då för det här Internet Governance-forumet. Och sen hade man också då Geneva Plan of Action. Um, som ni har talat om det här med Wizziz plus 10 så handlar det alltså om att, att nu har det gått tio år sedan man hade den här Wizziz-processen. Och nu pågår då en, en process där man håller på att se... Okej, okay, hur, hur har det gått? De här målen som vi satt upp, har vi uppnått dem? Finns det andra saker vi måste titta på? Och del av det här är den här IGF... Um, det här IGF-mötet. Men det finns även många andra saker då som man tittar på. Um, och det kan vara bra att veta att det här kommer då komma till, till, en, till, till ett slut, så att säga. Eller det kommer... Um, det här, um, ja, I december så kommer det att vara ett sånt här high level um, meeting um, där man kommer att diskutera de här sakerna. Men de här sakerna har diskuterats hela det här året. Okej, vad handlar det om? Ja, alltså, Internet governance är en ganska liten del av den Wizziz-processen. Det är väldigt många andra frågor som utvecklingsfrågor, mänskliga rättigheter och så vidare. Men just det här med IGF och IGFs fortsättning är en av de här sakerna som diskuteras. Uh, varför ska man bry sig om det egentligen? Ja, det orosmomentet när de här sakerna ska diskuteras igen är just det här att alternativet till att ta ett IGF där vem som helst i det här rummet eller någon annanstans ska komma och delta och diskutera på vad man kallar då equal footing. Vem som helst, vem du än är, kan komma och diskutera och säga vad du vill och dela med dig av dina erfarenheter. Alternativet till att ha det som då kallas multi-stakeholder som har blivit ett väldigt fint en väldigt fin term i det här, är att ha en multilateral process. Och en multilateral process är då en intergovernmental process där alla de här sakerna diskuteras på FN-forum där ingen av oss får delta. Så vi som, som, som kanske har varit med ett tag och som tycker att det finns vissa principer som man kanske vill försvara i det här, men också att man vill se till att det finns en viss teknisk kompetens när man diskuterar de här sakerna, tycker att det här är en, en ganska viktig sak att, att försvara. Att ha de här öppna processerna där vem som helst kan komma. Ehm. Och som det ser ut nu så kommer den här IGF få ett förnyat mandat, men, men det, är allt, det vet vi inte än. <hör> Så vad mer måste vi veta. Ja, men en annan sak som är bra att veta är just att vi kan stå här och tycka vad vi vill, men det, just den här processen är inte multi-stakeholder. De här sakerna, huruvida IGF ska fortsätta, huruvida man ska ha andra slags forum eller andra saker man ska fokusera på, det är olika regeringar som kommer samman i FN-sammanhang. Så därför så finns det också Isoc är um, en av de här som, som har skapat ett, ett upprop, kan man väl säga eh, som vem som helst kan gå in på och, och skriva på. Där man, man, man ber FN i princip att öppna upp de här processerna så vem som helst kan delta. Behöver ni bry er om det här? Jag skulle säga idag... Uh, så kan det vara bra att veta att det här pågår, men ni måste inte åka och försöka knacka på dörren och delta, för ni kommer inte att bli insläppta. Uh, det man kan bry sig om är att, att uh, försöka lobba för att de här processerna ska vara öppna. Uh, och sen så skulle jag säga att i nuläget så får vi avvakta. Vi får se vad som kommer fram i december, helt enkelt. Däremot så skulle jag vilja... att uh, när åtminstone tittar på det här sista, OECDs Plus 10 Joint Statement, och går in och ser. Där är en massa olika, i igen, med massa olika äh, tekniska organisationer och, äh, och äh, civilsamhällets organisationer som har gått, på, gått in och skrivit på att de här processerna bör vara öppna och demokratiska, i, inte i, i FN-termer, demokratiska som in, in, innebär att bara regeringen får delta, utan i... i ähm, Uh, i termer av att vem som helst kan få delta. Så det var en kort del om, om Wizziz. Uh, hur många av er har hört Ayana Stewardship Transition Process? Ja, inte så många. Um, Okej, okay. så del av det här... Um, många av oss, men även många regeringar har, har varit väldigt stöttande av att, just det här att öppna upp processerna och att de här sakerna ska vara något som, som, som leds som en multi-stakeholder-process. Det ska inte vara top-down, utan det ska vara bottom-up, precis som internet har utvecklats idag. De här diskussionerna bör ta, bör ta plats i, i forum där vem som helst kan delta och, och lyssna in och bidra. Ehm, och där faktiskt gemene man får, får, äh, får sin röst hörd. Och USA är en av dem som har varit väldigt äh, stöttande av de här processerna. Men en av de här sakerna som, som, har, äh, som många, har, äh, många andra länder ofta tar upp i de här diskussionerna är att... Ja, men ni pratar väldigt mycket om de här multistakeholder processerna men USA har fortfarande kontroll över internet. Vad menar man med det? Det finns massa olika tolkningar av det här. Vissa menar att alla resurserna finns i USA. Vissa menar att en del av grundläggande infrastruktur finns i USA. Men en annan sak som, som många menar är att den amerikanska regeringen har haft ett kontrakt med ICAN som är den övergripande organisation som har hand om grundfunktionerna för att se till att de här grundfunktionerna utförs på ett korrekt sätt. Och det har varit väldigt, vad ska man säga, en väldigt symbolisk relation. NTIA, då, som del av den amerikanska regeringen, har haft en väldigt hands-off approach. Så att säga. De har inte gått in och petat särskilt mycket i det här men, men symboliskt har det varit väldigt, väldigt har det stuckit i, i ögonen på väldigt många. Så 2014 så gick NTIA... Då, um, ut och sa att vi kommer släppa kontrollen av de här grundfunktionerna. Och vi kommer släppa den till the multi-stakeholder community. Um, och um, det som hände var då att man identifierade att det finns tre stycken funktioner som I kan ha hand om genom, genom IANA. Det är, en är allokering av IP-adressen. Den andra är uh, domännamn. Och det tredje är vad ska man säga, en register över protokollparametrar, alltså IETF. Så det man gjorde var att man skapade då tre stycken... Man sa att okej, okay, vi, vi måste lägga fram ett förslag till den amerikanska regeringen. Om, om nu amerikanska regeringen ska släppa kontrollen, vem ska då bestämma över vad och hur ska det här se ut? Då? Och de här tre olika communityna är ganska olika. Så att, äh, de får komma upp med sina respektive förslag och så ska vi då försöka lägga fram det här. Och så här fint skulle det se ut, och 2015 skulle det vara klart. Och jag sitter med då som vice ordförande i CRISP-gruppen. Vi skulle då lägga fram ett förslag för hur, hur nummer IP-adressdelen skulle hanteras när NTIA inte längre finns med i bilden. Då. Nu blev det lite mer komplicerat än så. Eh, väldigt, väldigt kort kan man väl säga att IETF, då med protokollparametrarna, de har en ganska enkel uppgift. För att de har ett kontrakt med ICAN, och de, där sker allting genom, redan inom IETF. Så att det var väldigt lite förändring för dem. För nummerdelen, CRISP så var det också att vi hade ett hyfsat lätt arbete framför oss. För att det finns strukturer då, inom de här Regional Internet Registries där policies utvecklas och så vidare. Och det är en väldigt väldigt simpel funktion som IANA har eh, när de ger adresser då till RIRarna eh, då och då. Nu finns det inte så många V4-adresser kvar, så att, eh, det kommer ske mer och mer sällan. Men domännamnsdelen var väldigt mycket mer komplicerad. För där är e policy och operations väldigt, väldigt, mycket uppblandat. Så, så när den här processen kickades igång så sa den här dom, domännamnscommunityn, om man kan tala en så, om en sån, att um, om NTIA ska släppa kontrollen över ICAN då vill vi se till att ICAN är accountable. Jag vet inte riktigt hur man ska översätta accountable, men det handlar ju om att, att, vara, att kunna stå till svars. Att kunna um, att ICAN ska kunna svara på de uh, behov som, som uh, uh, deras community har. Då. Så då skapade man en till sån här um, process som kallades CCWG, the Cross Community Working Group on Accountability, där man skulle titta på hela ICANs struktur och se till att, att den var då accountable. Um, och tiden gick och september 2015 hade vi fortfarande inte ett färdigt förslag. Så NTIA har nu uh, förlängt det här kontraktet med ICAN ett år. September 2016 kommer de att släppa kontrollen över uh, det här kontraktet. Um, och då får vi hoppas att vi har alla hästar i stallet så att vi, vi kan gå vidare med det här. Det andra som är viktigt att förstå är att även om det här är en internationell process så kommer det här gå igenom den amerikanska kongressen och man, vi ser redan att i vad gäller inrikespolitik i USA så är det här en ganska stor Uh, I vissa områden så är det en väldigt, väldigt stor diskussion om, om bör verkligen USA släppa kontrollen? Och innebär det att vi ger internet till Ryssland, till exempel? Eller vilka är de här, de här multi-stakeholder communities? Kan vi verkligen lita på dem? Ja, vad är vi nu? Ja, alla tre communities har gjort färdigt sina förslag. Men den här bollen längst upp där som pratar om hur man kan göra Ican mer accountable de är inte riktigt klara än. Och ett tag så såg det väldigt, väldigt dystert ut. Uh, och det finns en väldigt bra... Um, när den här processen kickades igång så var det en, en holländsk uh, forskare vid Göteborgs universitet som sa något väldigt bra om accountability. Han gav en prestation om vad accountability är. Och Han sa accountability is something you never achieve, it's something you strive for. Uh, och så är det naturligtvis. Uh, men frågan är när har man tillräckligt med accountability att man känner att man kan släppa den här kontrollen? Då? Um, nu har uh, den här accountability-gruppen nästan pratat färdigt. Uh, och om de nu inte släpper sitt momentum nu så kommer de vara klara i, i januari. Och det är i princip precis i tid för att NTIA kan titta på de här förslagen gå tillbaka och ställa frågor, sen får det gå igenom den amerikanska kongressen och så vidare och så kommer då att den här processen slutföras i september 2015. Jag ska ta väldigt, väldigt kort vad det här innebär för de olika communityna. Som sagt, för, för IP-adresser så betyder det väldigt lite egentligen. Om man säger att NTIA tidigare hade då ett, ett kontrakt med, med ICAN så försvinner det kontraktet. Nu är det de här fem stycken regionala IP-adressregistren som kommer att ha ett kontrakt med ICAN. Och det kommer att vara en SLA När man säger att vi vill att ni ska ge oss IP-adresser enligt det här SLA. -t. Och sen så finns det då en, här, en, en del där communityn även då får ge sin, sin input om det här. Vad gäller protokollparametern... Jag satt och satt försökte skissa en, en liten uh, graf, men jag vill inte... Uh, I och med att jag inte varit med i den här gruppen så vill jag inte heller missrepresentera den. Men väldigt, väldigt enkelt så har de redan det här kontraktet med Så i princip så betyder det väldigt, väldigt lite för dem. Um, Standarder kommer fortfarande att utvecklas inom IETF och de här protokollparametrarna um, kommer fortfarande att sitta. Det registret kommer fortfarande sitta hos ICAN men det är då IETF som, som på något sätt har, har kontroll över det. Vad gäller namnbiten så är det då lite mer komplicerat. För att där Det tidigare då var så att, att policy och operations var uppblandat i ett. Och sen så hade då den amerikanska regeringen och NTIA nån form av oversight. Så har man nu sagt att okay, om NTIA inte längre kommer finnas där så vill vi skapa nån form av strukturell separation av policy och operations. Så då har de kommit på att man ska skapa då en post-transition IANA PTI. Man måste naturligtvis ha en akronym, för, en förkortning för alla de här sakerna. Um, där de, PTI ska bara vara de som har hand om, om uh, domännamnen. Uh, och sen så kommer man ha hela den här policystrukturen um, inom ICAN som, som man har nu. Och så finns det då lite review commissions och lite andra saker. Då. Vad kommer man fram till om ICAN Accountability? Alltså det här har diskuterats i mer än ett år och det har varit väldigt många olika modeller för hur man ska hantera ICAN, men också vad som är viktigt. Då. Och man har då äntligen kommit fram till vad som kallas The Soul Designated Model. De här olika um, kommittéerna inom ICAN um, har då någon form av kollektiv um, um, bestämmande rätt över ICAN. Genom konsensus så, um, um, så har man då kontroll över budgeten, -law -law changes, fundamental law changes och också om det är så att man måste göra sig av med hela styrelsen. Och sen så kan även då varje individuella, uh, uh, sån SO, Supporting Organization Advisory committee uh, även dra tillbaka den styrelsemedlemmen då som man har utsett inom ICAN. Så vad kommer hända nu? En sak då är just att de måste gå igenom de här politiska processerna i, i USA. Och det andra är då att, att vi ska börja implementera. Så väldigt, väldigt enkelt så ser det ut så här. Om allt kommer in i januari så kommer NTIA att titta på det här i tre månader. Och sen så har vi då från april till september att implementera det här. Och i september så kommer vi dricka champagne. För att när jag tog på mig här, den här rollen, att utforma det här, utforma det här förslaget, så sa de att okej, okay, nu börjar i november, ni kommer ha ett färdigt förslag senast i januari och sen blir det champagne och så får du gå hem. Och nu står jag här fortfarande. Men där i september så kommer det här vara klart. Vad innebär det här, då? Alltså väldigt, väldigt kort så kan man väl se att det här handlar om just den här... De, vad ska man säga? Den här friktionen mellan... Vem bestämmer vad? Är det regeringar? Ska alla regeringar bestämma på internet? Är det bara regeringar? Eller är det så att man ska ha den här multi-stakeholder-modellen? Vad innebär det? Är det så att alla ska få säga allt om, om allt? Eller är det så att olika um, stakeholders har olika roller inom det här? Um, om man tittar på Wises då, så ser man ju att, att det, är, det är antagligen så att, att IGF, med den här öppna, uh, inkluderande då, IGF kommer att fortsätta. Uh, och det är väldigt positivt. Men det betyder inte att alla länders regeringar nödvändigtvis är helt bekväma med det här. Vad gäller USA så, så har de sagt att nu släpper vi kontrollen. För vi tror på den här multi-stakeholder-modellen. Uh, så det är ju på något sätt också en push för den här multi-stakeholder-modellen. Uh, kommer det innebära att det är så internet kommer styras i framtiden? Ja, det återstår väl att se. Men det finns uh, helt klart många av oss som tror att det är det enda sättet vi kan hantera framtida utmaningar på internet. Det var det från mig. och Jag pratade alldeles för länge, sedan. Ja, men vi tar men jag, lite frågor efteråt jag, jag, sen. Då, så ja. kör vi. Tack så mycket, Norrani. Tack.